Det är söndag och därför så är det seriesöndag. Den här veckan så tänkte jag prata lite grann om Tove Jansson. Och den är just nu aktuell i och med att Mumin del volym 2 samlade Mumin-serier har släppts för någon månad sedan eller så. Och när jag tänker på Tove Jansson så tänker jag nog faktiskt mest på Vem ska trösta knyttet och Hur gick det sen? De här två böckerna som var extremt viktiga för mig när jag var liten. De var lite, jag var lite rädd för dem däremot. Det är inte alltid en så här, det är inte så svartvitt i Tove Janssons serie. Det är ganska mycket gråskalor. Och som barn var jag nog mer känslig för sådant. I alla fall till och med dåligt av det. Jag måste säga att nu när jag har läst då de här Mumin-serierna på nytt igen här. Jag har läst dem lite grann över åren så. Men jag upptäcker hur mycket det faktiskt är skrivet för vuxna. Det är inte så mycket barn perspektiv på det hela. Det, du kan nog uppskatta det väldigt mycket mer som när du blir äldre. Även om bildspråk och allting faktiskt funkar väldigt, väldigt bra för barn också. Och såklart. Men jag är väldigt glad att jag återupptäckt serierna. Men faktiskt, du ska jag passa på att prata om någonting som inte är serier. Jag ska nämligen prata om en bok också som Tove Jansson skrev ju dessutom ett antal romaner. Och den här hittade jag hemma hos mina föräldrar i somras. Den ärliga bedragaren. Och det var en sån läsupplevelse att jag är fortfarande tagen av den. Och i den så finns det en konstnär Anna som kanske är ett litet alter ego till Tove som målar små naturtrogna teckningar med små blommiga kaniner. Och hon lever gott på detta och det är väldigt mycket. Hon kan använda sig av sina, de vill ha hennes motiv på diverse merchandise och liknande. Och så. Men boken handlar egentligen om den Katri som, och hennes bror som, ja, de är lite speciella. I alla fall Katri, hon är, hela byn är väl ganska rädd för henne, hon är väldigt speciell. Och hon tar hand om sin bror som också kanske inte har det så lätt hela tiden. Men hon bestämmer sig för att hon ska minsann flytta in i huset där Anna bor. Och hon tar sig dit. Hon, till slut så bor de där två tillsammans. Så Anna är en väldigt godtrogen och kanske lite naiv människa. Men betyder det att hon är den snälla? Ja, inte säkert. Och betyder att Katris egenhet, att hon verkligen vill komma sig uppåt och hon vill någonting större, att hon är en sämre person? Nej, inte säkert det heller. Men ja, samspelet dessa två kvinnor, en äldre och en yngre, säger väldigt mycket. Och det är ett väldigt mörkt, mörkt landskap det här handlar om. Det är vinter och kallt och jag tror den typen av berättelse hade inte kunnat utspela sig i ett varmt klimat. Men ja, självbedrägeri, bedrägeri mot andra. Den ärliga bedragaren är i alla fall en bok att läsa. Om man nu då är
lite förtjust i Tove Jansson just. Och Tove Jansson har då alltså, som sagt, Mumin kommit ut med samlade serier. Och jag ska absolut, det här är del två. Del ett kom för ett tag sedan, jag har inte tittat i den. Och del tre kommer nästa år. Jag gillar de där små typerna mer nu faktiskt än när jag var barn. Och något är väl just att det är så, det är väldigt vackert tecknat också. Och det tycker jag är en stor, stor fördel. Jag vet att några har kommenterat det när vi på tidigare avsnitt av Seriesöndag. Att varför inte låta någon annan teckna om man nu inte tecknar så bra. Och det har inte Tove Jansson behövt göra. Hon tecknar och berättar med högsta kvalitet. Och det finns ganska mycket att utforska där. Och även flera av hennes romaner har jag tänkt mig läsa. Men så dagens tips är väl Tove Jansson och faktiskt då hennes vanliga roman utan några bilder. Men det blir desto mer bilder i huvudet. Där kom pixeln upp. Men tack för mig och vi hörs nästa söndag.